2 på 50. Då avgörs det på sista här. Åh, det blir... Du, en 500 000. Vad roligt. Ska du svimma eller? Ja. Vad kul, grattis. Tack så mycket. Herregud, en 500 000. Det kan du göra mycket för de pengarna. Ja, ja. Det kan jag. Ja, har du några som helst planer? Nej. Nej. Jag har ju barn. Du är på randen och börjar gråta här nästan också. Nej, men jag har ju fel i mitt öga. Jag har torrkanalen så närmare. Jag förstår. Ja, men man får gråta även också. Det kanske kan vara bra. Ja. Om du tittar så är det bara vänsterögat. Men du... då får du stanna i stan här nu. Kanske äta god lunch. Du åker hem direkt. Ja. Hur ska du fira då? Jag har en hund som väntar. Men han måste ju få något, eller hon? Hon? Ja. Vad ska hon få då? En korv? Inte. Ja, lite köttfärs eller någonting. Gåslever kanske? Ja. Du, hälsa maken och gå och krama om honom. Och, han är död. Du, det var inte många rätt jag hade idag när jag pratade med dig här. Nej, jag beklagar det och så sa jag, men du har dottern och barnbarn här i alla fall. Ja. Krama om dem och ta hand om dig. Lycka till med vinsten. Ja. Tack så mycket. Nu Steffo, det är din tur.